Brisket i USA är ju motsvarigheten till bringa i Sverige. I Sverige skär vi dock loss oftast de två detaljerna som i USA sitter ihop. Vi har en point som är den feta delen och så har vi the flat som är en mager del. Som ni ser under till så är det the flat som går rakt under hela vägen fram, medan the point sitter över och är mycket mer marmorerad och fet. Brisket är ju ett framdelskött. Egentligen är det bröstmuskeln som sitter precis här under benet. Eftersom den här innehåller väldigt mycket bindväv så blir muskeln också väldigt kraftig och tuff att bryta ner under tillagning. Men vad man ser är att du har en del insprängt fett som kommer hjälpa till att göra den saftig och mör i slutskedet. Det här svenska brisketen är ju lite magrare än den amerikanska Black Angus som är då majsfödd. Den är också styckad lite annorlunda, så en detaljen här kommer jag ta bort. Samt den här delen brukar vi gröpa ut med frit så mycket fett där inne, men det behöver vi inte göra idag. Den här går helt och hållet bort för att vi ska göra den här muskeln mera anatomisk när man röker. Den detaljen kan man till exempel mala ner och göra en god färs eller en hamburgare, varför inte. Det här kommer jag också ta bort lite, för det här är sån här fettinsprängning som inte är så intressant att ha med. Den blir bara seg. Den här delen kan man gröpa ut lite fett ur, för den kan upplevas när man äter lite för tuggig och för fet. Och det är sånt här som kommer smälta ut och åka neråt och ut ur köttet ändå, och det tillför inte så mycket så. Sen ska man då tänka på att få den lite mer anatomisk i formen så att man inte får massa brända kanter. Och den här muskeln ser ni växer ut. För det är det naturliga förfarandet. Så vi brukar trimma ner den lite så här. För den kommer inte att dra ihop sig, som ni ser, som en fjäder. När den tillreds så kommer den åka ihop och bli mera sådär formad. Man också skär bort i alla lite taggiga kanter, för de kommer brännas eftersom det kommer vara en otroligt lång tillredning på den här bringan. När man putsat rent bringan, eller brisketen, så kan man göra olika saker. Dels kan man göra en corned beef eller en pastrami, men då måste man rimma den. Jag tänkte bara göra barbecue, så jag tänker bara salt och peppar på och sen röka den på låg temperatur i cirka 10-12 timmar för att få allting saftigt att stanna kvar i bringan. Salt och peppar räcker för mig. 50-50. Bara ett generöst lager på båda sidorna. Sen ska man komma ihåg att man ska få massor av smak av veden man använder när man röker. Jag föredrar ek, men man kan ju ta det man har. Vissa har massa fruktträd som till exempel de kan gå lös på. Det är jättegott. Där! Ta lite till. Så. Nu tänkte jag slänga in den här i röken. Sen ska vi njuta om några timmar.